Det här är Tobias Rasmussen. Han är en av sex personer som under torsdagen tävlade om en plats till SM i möbelsnickeri. Och han vet vad han tycker är tjusningen med sitt framtida yrke. Det är väl att man får skapa från en trähög, så blir det kanske en stol eller ett bord eller ja, skapa då. Tävlingen fungerar så att alla får samma ritning. En ritning de aldrig sett förut. Sen har de dagen på sig att bygga vad som i år var en avancerad skåpslucka. Ja, i år är det rätt svårt faktiskt. Förra året så var det lite lättare, men fortfarande ganska svårt. Vad är det som är svårt? Ja, det svåra är att tyda ritningen. Trots att konkurrensen är hård för att komma ända fram till yrkes-SM så tror Andreas Cederberg på de tävlande i Helsingborg. Jo, men de är duktiga. De har ju ett självförtroende som gör att de har vågat ställa upp. Det krävs ju en del, faktiskt. Jag har inga höga förväntningar, men jag tar det som det kommer.